Och där går starten i Solvallas vårpokal och nummer 2 Itzara med Leif Berggren och nummer 5 Sante med Carl-Göran Persén galopperar omgående. Ledningen tar nummer 1 Uroline med Arne Silverberg följd av nummer 3 Cucinelle med Nisse Sundin, nummer 6 Favör med Sven Ludde Karlsson och på fjärde plats ligger storfavoriten nummer 7 Pekka Trixon med Gunnar Nordin för dagen nedspelat till 1,5 gånger insatsen. Distansen är 2600 meter och första priset 8000 kronor. Och vårpokalen som också är V5s femte avdelning kvarstår inte mindre än 14 231 kuponger. Cucinelle tar ledningen av Uroline och där kommer Favör upp utvändigt om Uroline. Och när 2 varv återstår så leder Favör före Uroline och nummer 3 Cucinelle. Och Favör han satte sitt rekord som är 22,5 i ett lärlingslopp från ungefär 2 månader sedan. Vilket bara räckte till ett andra pris, men han har därefter tagit 2 raka segrar på ett mycket övertygande sätt. Storfavoriten Pekka Trixon ligger där på fjärde plats. Och avancerar upp mot täten. Han ligger utvändigt om Uroline och går upp utvändigt om Cucinelle. Pekka Trixon han vann i sina 3 första Solvalla starter men fick sen se sig slagen i både Göteborgspokalen på Åby och nu sist i söndagens snabblopp. Pekka han är Solvallas vinstrikaste häst i år med 22 500 kronor. Och han körs av Gunnar Nordin. När 1200 meter återstår så leder fortfarande Favör och som andra häst ligger nummer 7 Pekka Trixon. Och på tredje plats i andra spår kommer nummer 2 Itzara som har kommit igen efter det startfel hon hade. Men som sagt nummer 6 Favör i ledning med Sven Ludde Karlsson och på andra plats nummer 2 Itzara med Leif Berggren och på tredje Gunnar Nordin med nummer 7 Pekka Trixon. Och när hästarna svänger in i sista svängen så leder fortfarande Favör. Utvändigt om sig har han nummer 2 Itzara i ryggen, nummer 7 Pekka Trixon och nummer 5 Sante som är tillbaka efter sitt fel. Gunnar Nordin får därför ett spår med Pekka Trixon och går till anfall mot ledarduon Favör och nummer 2 Itzara. Pekka Trixon har där ledningen och Gunnar Nordin driver inte längre och går mot en klar seger i vårpokalen. Nummer 2 Itzara drar det längsta strået om andra priset och slår nummer 6 Favör med Sven Ludde Karlsson.